den är förhatliga. Den som kom till en gång när det var fint att förstatliga. Nu när det inte alls är så fint och den offentliga sektorn är pest, då har jag grunnat på varför och vill formulera en protest. Precis som jag skyddar snoppen med kondomen, så skyddar sig samhällstoppen med ekonomer. Det verkar som Carl Bildt har fått för sig att han har rätt, bara för att man är fel i Sovjet. Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Muren i Berlin kanske blir en ruin, men bara i praktiken, inte teori. Den står ju där ännu som mörk. Det är väl inte att Anders Björk har rätt. Man blir både björkrädd och mörkrädd och nedtryckt i skor och vilsen i tro och undrar vad som hänt. Vilket argument? Har man alltid rätt för egen del när det visar sig att andra har fel? Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Underskott och måste därför privatiseras och underkastas marknadsekonomi och på så sätt effektiviseras. Enligt den urgamla filosofin, det enda vi begriper och det enda vi förstår är kronorna och örena som inte vi får. Att det finns värden av annan sort, det ska vi alla totalt glömma bort. För nu kommer marknadsekonomi, en frälsning för den som är frisk och fin. En räddare i nöden med glädje hälsad, en frälsning för den som redan är frälsad. Men den har inte bruk för någon som är sjuk, och den har inte tyg med någon som är timid, och den har inte rum för någon som är dum, och inte marginal för någon är social. Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Samma bil, tillbaka 100 år. Visst finns det brister, det inser jag, i den offentliga sektorn idag. Men även om bristerna är stora, så får vi inte förlora tron på principen som ligger till grund. Tänk bara efter en liten stund. Den offentliga serviceprocessen sköts av privata intressen. Vi får ett bolag som tar betalt med sjukvård och skolor och allt socialt. Då uppstår ett litet dilemma. Då finns det en uppenbar risk att man på bolagets stämma inte kan se hur den sjuke blir frisk. Man ser bara summan han kostat, en summa som är en ekonomisk risk, ända tills den sjuke har postat en summa som är högre när han är frisk. Och ju mindre han kostar, ju mera han postar, ju större blir lönsamheten och den så kallade effektiviteten. Ta upp en applåd för framtidens män, ni som har råd, men inte än. Först när krisen är motad och sjukdomen botad och offentliga sektorn är skrotad och Sverige är på fötter igen. Bildt, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bildt, Björk och Dinkelspiel, Björk och Dinkelspiel, mer vi resa får. Alla i samma bil, alla i samma bil, tillbaka 100 år. Bildt, Björk och Dinkelspiel.